Jo, för några veckor sedan höll Jan en predikan här för första gången på 30 år. Jan är inte här idag. Nej, han skjutsar sin dotter till flygplatsen kanske. Men Jan, hans ämne i livet är ju att ha en personlig relation till Gud. Och jag tänkte fortsätta lite på det ämnet och prata om tillit. Jag tycker det är ett väldigt viktigt begrepp. För att om vi inte har tillit, då kan vi inte ha relation till någon. Det är liksom första steget, att lita på någon. Annars vill man ju inte ha någonting med dem att göra. Så tillit, det har att göra med förtroende. Att lita på något. Eller någon. Tro gott om någon. En annan formulering. Och att tro gott om någon, det var en barnforskare som kom fram till det. Och han fick idén att tillit är ju det som barnet känner för mamman. Om det är en lycklig relation så känner barnet tillit till mamman. Mamman gör allting som uppfyller barnets behov. Och speciellt den här leken som jag lekte med mina barn, som alla barn älskade, att man gör så här. Pikachu. Vad heter det på svenska? Jag vet inte. Va? Peekaboo! Det är den jag menar. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men det var ju rätt fantastiskt när man ung mamma och så lekte det med sina barn. Det förvånar mig alltid hur otroligt lyckliga ens barn blev då, Lukas och Linnea, bara genom mina ögon liksom. Och de bara lyste. Det var som att mitt ansikte, det var det absolut bästa de kunde se här i världen. Så att om man hade dåligt självförtroende innan så fick man väldigt bra självförtroende, märkte jag. Det är en fantastisk upplevelse. Ni som inte har barn än, det är en väldigt bra grej att uppleva. Men i alla fall, där upplevde jag att det fanns liksom... Ja, det fanns en förtroende, en tillit, och det börjar ju där, relationen mellan barnet och mamman. Så det är en viktig, tillit är ett nyckelbegrepp. Och innan jag går vidare så vill jag bara tala om en bok som jag hittade. Den svala svenska tilliten. Det är faktiskt någon som har undersökt vilken tillitsgraden i Sverige och jämfört den internationellt. För i Sverige har vi rätt så hög grad av tillit på grund av vår historia och hur vi har tagit hand om varandra. Men vi är på en speciell plats i Sundbyberg. Sundbyberg och Malmö, vad är det så speciellt med dem? Jo, just i de här två samhällena i Sverige, för de undersökte 33 kommuner, just här så fann man att man hade lägre tillit än överallt annars i Sverige. Så vi är liksom på, jag vet inte, rätt eller fel plats här i världen där vi måste öka tilliten. Men där gällde tilliten kanske inte generellt till Sverige utan mer till lokalsamhället. Att man känner att någonting inte stämmer där. Så där har vi någonting att jobba med. Men om vi ser på ett mer ur vår aspekt, mer religiös aspekt. Så det här är en av våra tidigare medlemmar, Jong Wee Kim, som hade, måste jag säga, hade en väldigt nära relation med Sannefar, San Myung Moon. Och det här är välkänt inom vår rörelse. Han brukar berätta om Sannefar att vi vet ju att Gud, den situationen Gud är, vår himmelska förälder, det är att Gud försöker hela tiden lita på oss. Ge oss en chans till. Hur många chanser som helst egentligen. Det är hela tiden att vi får chans på chans. Det gäller att ta tag i den. Och för San Myung Moon, han var på precis samma sätt. Det var ett oerhört viktigt karaktärsdrag som han hade. Att han verkligen litade på andra människor. Och det här irriterade många, för att han gjorde ju så att han bad folk att göra saker, gav en order och kanske gav massa pengar. Bygg ett hus eller bygg en kyrka eller gör någonting.
Och så de här personerna som man gav pengar till, det vet vi ju att ibland så gick det väldigt fel och pengar bara försvann och folk misslyckades, gjorde ingenting och sådär. Och så kom den här personen tillbaka och far då han var ju inte, nej men nu har du inte gjort bra, bort med dig. Nej, så sa han ju inte alls, utan han välkomnade och tröstade och så en gång till liksom satsade igen liksom. Det var inte att han gav upp, utan även de här personerna med många fel och brister som gör misstag på misstag, han gav alltid en chans till. Och många medlemmar vet att jag blev väldigt liksom förbannade. Hans nickar här. Varför gör han på det här viset liksom? Så här ska man väl inte driva en effektiv organisation. Liksom, det går ju inte med slöseri både med människor och pengar. Men vad far ville då i det här, att när han ville lita på oss, precis som att vi ska lita på Gud, att vi ska lita på honom och att vi ska lita på varandra. Så att han ville alltså inte föra in det här konceptet att med misstroende, utan nästan vad som än hände så ville han driva att vi ska lita på varandra. Vi måste återupprätta det här. Det här berättade då Yong Wei Kim. Och sen tänkte jag fortsätta läsa någonting som Yong Wei Kim har sagt han höll ett tal 1985 till japanska medlemmar. Så jag läser vad han skriver om tillit här. Likewise, we should have an attitude of trust. Faith and trust are the same. The mutual trust between God and man is the basis of trust among men. Because faith in God is the basis of trust, man not only lost faith in God through the fall, but trust among men as well. The world became a world of mistrust. Where there is no trust, there can be neither peace, cooperation, nor unity. To keep a promise or to feel we should do so has become strange or abnormal in this fallen world. But true behavior is to keep a promise. This is a fallen world full of mistrust. So how can we restore trust? In order to be trustworthy, we must trust in God. This is the first step. If we can't trust God and true parents, we can't trust anyone. God is absolute, so if we can't trust him, how can we possibly trust others? We trust our parents and are all children of one parent, so we should be able to trust each other. We should establish such relationships with others that we can trust one another. God wants us to do this. If you are uneasy about trusting someone, something is wrong. We must establish such a relationship that we can be secure and calm when we trust someone. Och till sist, how can we establish such relationships of trust? Both parties must have a certain standard. In order to establish such relationships of mutual trust, we must become men and women who possess the essence of God, that is, his heart, love and wisdom, and we must know God's word. Så här pratar han om att vi måste bli människor som man kan lita på. Men först måste vi lita på Gud. Det är liksom det första steget. Vi måste bli människor som kan lita, som litar på och som kan lita på Gud. Sen kan vi återupprätta relationen mellan oss. Att ha tillit till varandra. För det är någonting som verkligen måste återupprättas. När Jesus vandrade på jorden, ser ni bilden? Han mötte ju hela tiden den här konflikten mellan liksom litade människor på honom eller inte. Misstro eller tillit. Och det här är, om ni har läst om Jesus när han mötte den här romerska officeren i Kapernaum. Den här romerska officeren hade ett problem. Han hade en tjänare, en pojke hemma som var sjuk. Han var lam.
Och det här upprörde naturligtvis honom och hela hans hushåll. Så att han kom till Jesus för att be honom om ett mirakel. För tydligen den tiden så helade Jesus väldigt mycket och folk samlades kring honom. Men nu så, det här berättas på lite olika sätt. Men för den här romerska officeren, det var ett problem med honom, det är att han var romare. Alltså att han var inte jude. Så att i en version så säger Jesus till honom, ja, men varför kommer du till mig liksom? Du tillhör inte det judiska folket, vad betydelsen. Men han stod på sig, den här officeren. För han kände någonstans att om det var någon som kunde hjälpa hans tjänare så var det just Jesus. Han hade en enorm tillit. Och då sa han så här till Jesus, jag är officer och jag har massa soldater under mig. Så om jag säger, ja du ska gå och göra det och det, ja då händer det. Alla soldater bara gör det jag säger. Men du Jesus, du har samma makt. Om du säger stå upp och bli frisk, då vet jag att den här tjänaren kommer att bli frisk. Du behöver inte komma hem till mig, det är okej. Du kan bara säga det här och nu. Och det här rörde Jesus väldigt mycket. För han stod ju hela tiden att den här konflikten, att han gick ut till sitt folk, men de trodde inte på honom. Och så träffade han den här romerska officeren som inte ens delade den judiska tron, men som helt förutsättningslöst bara kom fram, men du behöver bara ge orden så kommer den här pojken bli frisk. Så att han sa ju att liksom, jag har inte hittat maken till tro någonstans liksom, utan det här är fantastiskt. Och ibland tänker jag att det här är liksom ett tecken för vad som sen kommer att komma efter Jesu död, att kanske i det här området i Mellanöstern växte aldrig tron stark, men över hela världen så kunde människor finna tilliten till Jesus och kristendomen kunde växa sig stark. Så att Jesus visar här att ordet har en enorm kraft. Och tilliten kan verkligen försätta berg. Tro har ju många aspekter. Man kan tro för att man har en väldigt stor kunskap om någonting. Man vet hur saker och ting är så att man är säker på att man har andlig kunskap helt enkelt. Och då blir tron på ett sätt. Eller man har en stark vision. Man har en stark dröm om hur framtiden kommer att se ut. Det ger också en styrka, det ger också en tro. Eller man kan bara följa sitt hjärta. Men tilliten, det är ju en speciell relation, en speciell form av tro. Som inbegriper liksom allting. Det har mer att göra med en relation mellan Gud och människa än de övriga aspekterna. Det är därför just tillit är ett nyckelbegrepp. Ser ni? Ja. Ja, den här bilden ser vi ofta numera. Jag bor i Kista. Och när jag ska gå och handla mjölk eller något så passerar jag åtminstone 3 tiggare så varenda dag. Ja. När jag var ung, till exempel när jag gick i gymnasiet, för vi har gymnasieelever från Södra Latin idag här. Eller när jag gick i högstadiet, då kommer jag ihåg att Sverige var väldigt annorlunda. När man träffade människor ute på gatan som verkligen behövde pengar eller som hade råkat ut för någon olycka eller någonting hade hänt eller
det hände ju att folk verkligen behövde pengar ute på gatan, att någonting hade hänt. Då kom jag ihåg att man alltid gav. Liksom, det fanns liksom inga förbehåll. Och det var nog inte bara jag, utan jag kommer ihåg mina klasskompisar. Alla liksom tänkte på samma sätt. Även om de inte var direkt kristna eller någon religiös bakgrund. Utan det var bara, det fanns en slags tillit. Det var det jag ville säga, en tillit i det svenska samhället. Att om någon verkligen behövde hjälp och stod upp och sa det, då betyder det att de verkligen behövde hjälp. Och då var det, liksom, det var helt naturligt att hjälpa till. Men sen hände någonting, och det var just när faktiskt slutet av gymnasiet, jag hade en kompis som jag skulle träffa då ute på stan, och då hade hon varit på T-centralen och träffat en kvinna som verkligen hade behövt pengar. Och den här, min kompis, hon hade tagit ut pengar och hjälpt henne på alla sätt och vis. Och sen kom hon till mig och berättade om hela den här situationen och sådär. Så plötsligt så stelnade hon liksom i sitt uttryck. Jag kommer så väl ihåg det. Och jag också, för att vi insåg ju att det här var ingen normal situation, utan hon hade blivit lurad. Det var någon som bara hade tagit hennes pengar. Eller hon hade ju lämnat ifrån dem frivilligt, men hon hade blivit lurad. Och jag kommer ihåg hennes blick, jag kommer ihåg hennes liksom, alltså, vad dum jag är liksom, vad dum jag är, hur kunde jag gå på det där? För att vi var inte vana vid att bli lurade, det fanns liksom inte då. Och då börjar ju det här att liksom, om någon behövde hjälp, ska man verkligen hjälpa liksom? Ska man hjälpa? Kan man lita på att det behövs? Och jag kommer ihåg att många år efter det här, och man kunde klart se att när människor kom och de verkar liksom gå på mig just. Jag ser väl ovanligt så här mesig ut, tänkte jag. Och liksom, henne kan vi lura. Så här. Det var, ja. Men jag gjorde ett medvetet val under flera år faktiskt. Att jag vet att människor, de lurar mig. Det här är inte sant. Men för min egen skull så vill jag lita. Jag vill att tilliten ska leva. Jag vill att tilliten inte ska dö. Så att jag väljer att lita. Även om de ljuger så väljer jag att lita på de här människorna. Och jag väljer att hjälpa. Så under rätt så lång tid så levde jag så här att oavsett hur människor tänkte eller vilka syften de hade, så hjälpte jag i alla fall. För att det som, naturligtvis är det synd om dessa människor från främst Rumänien som inte har pengar. Men det är också det som oroar mig, hur det påverkar oss som är tvungna att gå förbi varenda dag och känna misstro, och att det inte finns en tillit. Behöver de verkligen pengar eller sådär? Det är någonting som är väldigt, det förstör oss till det inre. Men de har otroliga problem och jag vet inte hur man ska lösa det. Men det ger också oss ett andligt problem som vi måste ta itu med. Till slut innan diskussioner, för vi ska ju diskutera också. Så vad Sanifar har sagt så här. Om tillit. Ni måste ha den sortens vän som ni kan lita på med ett uppriktigt hjärta och som står i Guds ställe. Dessutom behöver ni syskon, föräldrar och partners som ni kan lita på i hans ställe. När ni har det så överskrider ni familjen, expanderar till samhället, nationen och världen. Detta var Guds glädjefyllda dröm. Ändå drev han individer in i situationer med ömsesidig misstro och lidande för mänskligheten för att kunna få dem att finna tro på honom. På det sättet ville han att troende skulle komma samman som syskon och vänner för att smida band som får dem att lita på varandra och hans vägnar.
Det är inget annat än detta som var hans största hopp. Ja, för att förklara det här. Så att Guds dröm är att vi ska ha fullständig tillit till Gud. Till honom som vår himmelska förälder. Men för att förverkliga det så måste vi förverkliga tilliten mellan oss människor. Vi måste hitta människor som vi kan lita på, som vi kan ha tillit till. Och om vi gör det, ja då naturligtvis vi litar på barnet kan lita på sin mamma och föräldrar och sådär. Men vi måste gå utöver det. Vi måste lita på andra, på människor utöver den närmaste familjen. För då kan vi expandera, då kan vi slå sönder alla gränser. Och det är den här kampen då, att finna människor att lita på. Och då står det här att det här var Guds dröm, att hitta, vi ska kunna lita på människor. Och då står det lite om, för att förklara här hur Gud har gjort. Istället för att skicka människor som man kan lita på, så kan han skicka i ännu större svårigheter, verkligen stor knipa. För att när det verkligen blir svårt, för då vet man vem man kan lita på eller inte. Det är i sådana situationer som det urskiljs liksom, en strategi som Gud har haft enligt honom. Men i alla fall, det är Guds hopp att vi ska ha tillit till varandra och till honom. Och med det så tänkte jag kunde titta på frågorna som jag har förberett här. Hur påverkas vi av brist på tillit? Hur kan vi öka vår tillit? Om ni har bättre frågor får ni gärna diskutera det istället. Men jag tänkte vi kan börja med det här och sen göra på vanligt sätt. Vi delar in oss i grupper, jag har 5-10 personer, en engelskspråkig grupp. Och diskuterar i kanske 10 minuter. Sen är det bra med en person i varje grupp för lite anteckningar på bra grejer ni säger. Och sen går vi en runda av rapporterar vad vi har sagt i grupperna. Just om det här ämnet tillit. Och så får ni gärna dela med er om ni har speciella erfarenheter med just tillit eller brist på tillit. Hur det har påverkat era liv. Ja, tack så mycket. Tack så mycket, Marie. Okej, då ska vi